Ja gud ja, då är vi alltså tillbaka igen med ny vid. Och idag så ska vi testa Rooney va? Rooney, fina Rooney. Han har ett ikonkort i år och jag har velat testa honom ena sen han... Ja, sen han blev revealed så att säga va? Det är december, jag ska släppa så många videos som bara kan för er. Hoppas ni gillar det. Prenumerera, ge mig en tidig julklapp. Och jag har blivit otroligt glad. Gilla videon om ni kommer gilla videon. Ja, om ni gillar detta, gilla videon, gud ja. Så i förra videon så körde vi med Rashford's versus Firecourt. Gud ja. Jag sålde honom, köpt Rooney nu som ni kan se. Gud ja, vi köpte han för 924 000 mynt. Väldigt dyr skulle jag säga. Vi får se om han är värd mynten. Det återstår bara att se. Och detta är hans midcourt. Hans prime icon har inte släppts nu, men... Det lär väl bara vara några dagar tills han gör det. För att jag tror att de är på G, de korten också. Vi ska alltså testa en spelare som har trestjärniga finter. Och jag tror faktiskt det är första gången någonsin som har trestjärniga finter. Jag tror minimum har varit fyra. Helt ärligt. Så det ska bli intressant. Jag är fullt medveten om att jag inte kommer kunna skilla med honom. Så vi får se hur detta kommer att sluta. Men kortet ser väldigt bra ut. 90 snabbhet, 90 skott, 87 dribblingar, 86 fysik. Ändå imponerad. En Rooney som är så pass stark vi kan kika. Så där va. Och 89 uthållighet ser väldigt bra ut. 84 styrka. Bra spänns, bra nickposition. Faktiskt väldigt bra rörlighet på honom också. Det kan man kanske inte tro. Men sen kör vi då en spelmotor på honom som ökar hans snabbhet, passningar och dribblingar så att de ska bli lite bättre. Jag vet inte riktigt om jag tror på kemistilar, men så är det. Och ja, jag tror ni alla vet varför jag gillar Rooney. Han är ju bara en... Ja, han är ju en legend, bokstavligt talat. En United-legend. Men nästan 1 miljon coins för Rooney. Det känns väldigt dyrt, men han är ju en ny ikon. Och han kanske är bra, vi får se. Och givetvis så kommer vi rulla med United-kittet. Vi kommer köra Rooney och Ronaldo på topp. Den gamla duon. Oj, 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 vad fint. Och sen så ser ni att jag kör Rashford här. Men jag får göra så på grund av kemin. Men vi tar och byter ut Rashford mot en Kanté kanske. In-game. Så nu ska vi alltså rulla Foot Champs. Det är Foot Champs vi kör. Nu åker vi. Första motståndet. Oj, oj, oj. Benzema, det här kortet hatar jag. Jag avskyr det kortet. Okej, så vi får dessvärre byta ut Rashford. Kolla, där är han. Här har vi han. Rooney. Jävlar, han har hög work rate så han är nere och jobbar. Rooney. Man kan göra rouletten med han. Bra, Rooney. Formationen har inte ändrats sen. Kan bollen gå ut? Wijnaldum. Åh, det är fint. Nu har vi Rooney på topp. Han försvarar det bra också alltså. Helt ärligt. Nej, den kommer aldrig. Åh. Stark. Åh, det är syl också. Rooney. Åh, vilket var det hårda skott jag sköt lite, men de var mitt på. Ah, där borde vi gjort mål, men jag siktar på första stolpen. Nej. Det ser alltid likadant ut. Ja, det är en bra boll. Bro. Bro. Han ska ut. Han ska ut. En kommer att vara tuff för honom. Marquinhos rött kort. Ah, stolpen. Fan att inte den blev grön. Varför blev den inte grön? Då hade den gått in ju. Där är den. Ronaldo. Aha. Nej. Två stycken jävla skitmål. Det sätter med en man mindre. Det är så här det är. Andra halvlek, det är Rooneys halvlek. Rooney. Åh, det är ett bra skott. Jag kanske inte borde finessa där, men där är den. Dink. Jävla gud. Rooney. De har patchat finesserna, men förhoppningsvis ska det gå ändå. Bra, Ronaldo. Sitt ner. Så ja, Rooney. Kom igen, Rooney. Rooney! Kom igen! Han får göra mål i debuten. Så ja. Chippar den också. Korrekt! Alltså, vi släpper in två stycken riktigt, riktigt tråkiga mål. Fan vad nice. Än så länge så känns det som ett väldigt kul kort. Väldigt annorlunda, för du spelar ju normalt sett inte med en kille som har 3-star skill moves. Men, jag menar, någon gång måste spelet vara roligt också. Man kanske inte ska köra med metaspelare hela tiden. Och jag antar att detta kan vara det som gör spelet så jäkla roligt. Och i år kommer jag verkligen fokusera på att testa väldigt många spelare.
Det är vad jag kommer göra. Jag kan testa vem som helst. Nästa motståndare, Bruno, Rashford, Ronaldo. Detta är ett bra lag. Ah, där är den Benzema också. Aj. Hörna, det är allt vi behöver. Kolla nu. Dink! Såja! Det är så när man har Ronaldo i laget. Det är nästan var varannan hörna. Rooney, vilken löpning! Aja. Varför inte? Åh, jag vill ha ett drömmål. Rooney. Bra, Rooney, kom igen. Bra, Neuer! Vilken match han har. Oj, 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 1-0 halvtid. Det känns som att ett mål bara hänger där i luften. Bra, Rooney! Rooney! Aj, det blir Neymar istället då. Han hoppar över bollen, det är fint det. Rooney. Rooney. Han missar inte sådana lägen. Ah, där borde jag frispark. Jag passar ju den direkt till Ronaldo ju. Rooney. Ah, alltså förr eller senare så kommer de gå in. Neuers match. Herregud, vilken get han har varit i denna matchen. Aj, aj, aj. Aj, Neuer. Neuer. Oh, herregud, han missar den. Han missar den. Vi slår den på lången, ser vad som händer. Åh, oh, vilken pass. Det där är en pass. Det där är en pass. Där är den. Där är den. Neymar. Där är den. Oj, oj, oj. Det blev ingen mål från Rooney. Jo, ett mål blev det ju. Han gjorde en bra match i helhet. Hoppade över ett mål han kunde gjort, men ska jag göra ett till då? Det ska han. Enkelt. Han gör det igen. Han kommer inte missa någon lägen. Aldrig. Puh, ytterligare en Benzema till. Varför quittar han? Varför? Ah, jag styr Neuer. Första skottet han har. En BL med 77 i skott. Herregud. Ja. Ah. Fira du, fira du. Fira du på, gör så. Vi får se vem som skrattar sist. Bra. Rooney sticker. Rooney! 2-1. Du ska få se vem som ska fira på vem. Hoppa! Ah, det är Rooney. Herregud, han missar inte. Han missar inte. Han missar inte. Ah, Jack. Ah, men så blåser han av. Denna vinner vi. Vi ska inte låta han vinna, men... Cristiano! Hur missar han den? Hur missar han den? Han lämnar vi 2-2! Ytterligare en sån här match. Vi får inte ens poäng för detta. Vilket svin. Ah, ja. Fem mål på fyra matcher. Vi får räkna bort en match. Så fem mål på tre matcher blir det ju då. Aj, han lämnar den också. Vi har inte ens börjat spela nu. Vad är det med människor? Sätt den. Åh! Amen! Så. Ja visst, fan. Kom igen nu. Ronaldo! Neymar! Där är den, kanon. Vilken kung! Vilken kung! I love you, bro. Vilken kung! Kir. Han har Fekir och Lineker. Det är nog den största kontrasten i världen. Vi har världens... Vi har FIFAs absolut bästa spelare till vänster. Och vi har FIFAs absolut sämsta spelare till höger. Alltså han tar löpningar själv, Rooney. Rooney. Är stark, håller ifrån. Kom igen. Rooney! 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 Hallå! Åh, oh, kom igen! Rooney. Vi skjuter. Nej, vi skulle bara... Åh! Oh! Åh, oh, kom igen Rooney. Rooney. Tivini. Tivini. Sluta inte. Nej, Neymar. Neymar, där är den. Kanon. Mycket fint. Rooney! Aj. Aj, vad hände där? Rooney.
Alltså grejen är, vad jag är imponerad med detta kortet. Han har inte Forza skill moves, men så enkelt är det bara. Det är bara att liksom leva med det. Men han är fan teknisk. Det var inte det jag trodde. Jag trodde att han skulle vara liksom ett riktigt kylskåp. Rooney. Alltså vilka chippar han har. Det är helt otroligt. Han vet om han gör mål. Den saken är helt klar i alla fall. Det är fan knappt som man ska chippa där alltså. Om det är ens rätt alternativ. Oj, oj, oj. Den tajmar vi fint. Ronaldo. Ja, han kan också göra mål. Han kan också chippa. Vilka mål jag gör nu. Rooney. Ja, det är så hårt skott så han kan inte hålla den. Det är Navas i mål. 5-1. Oj, oj, oj. Här gjorde han många mål. Där gjorde han många mål. Rooney, snälla. Åh, tunnel. Kom igen. Släpp Rooney. Pff. Herregud. Son of side. Rooney. Åh, varför nickar han? Kom igen. Amen. Det var så snyggt annars. Kom igen. Rooney. Oh. Till Ronaldo. Amen. Han gör det så bra. Rooney är som en Cavani. Han sliter. Och så får han ingen utdelning för det. Rooney. Ah, den är det är fruktansvärt pass han får. Det är bra. Rooney. Ah. Rooney! Kom igen! Kom igen! Ja, ah, men jag såg ju för fan inte ens bollen. Det där är så jävla tragiskt. Kan kameramannen, han är inte ens med. Såja, kom igen. Såja. Sitt ner! Kom igen, vi är tillbaka i matchen. Lämna han nu. Då, Ronaldo på inlägg. Rooney! Varför gör du så? Rooney. Wayne Rooney! Kom igen! 4-4. Aldrig i liv. Det är så fucking sjukt! Aj, förstör allt. Det har inte med skicklighet att göra överhuvudtaget. Det är ett sånt bajsinödigt mål. Vi har 3 minuter. Vi har nästan 3 mål så snabbt. Titta här. Kolla på det här. Det är sån tur. Ah, ja, det var surt förra matchen. Men Rooney var väldigt duktig och det var det handlade om. Och nu möter vi Benzema igen. Vad kul. Rooney slår den på Ronaldo med vänsterfoten. Oh, det är en bra boll. Fan asså. Första gången jag kan ta den från Benzema. Så läser jag den för att jag vet att han ska slå den till honom och ändå så skiter det sig. Aj, så störs den in på mig. Det här är så värdelöst. Det är så värdelöst. Allting han gör går fram. Men han är inte särskilt bra heller. Det är det som är det värsta. Det är det jag står med på. Det är bara det att jag kan inte. Titta, även fast jag tar bollen så. Amen, för i helvete är de militär. Amen! Aj, det räcker där. Där är det kört. Där lämnar jag. För det finns ingen mening med att spela en sån här match där man literally vinner allt. Nej, vi lämnar denna. Jag orkar inte. Alltså, även fast vi möjligtvis skulle kunna vända denna så orkar jag liksom inte gå på chans att kanske jag vinner matchen. Utan nu är det sent och jag behöver få mina matcher spelade, så varsågod. Nej, jag försöker spela för mycket på Rooney nu. Jag måste chilla lite. Annars kommer vi inte vinna matchen. Kom igen. Där den. Och det är en rätt dålig pass. Måste den. Alltså det är helt otroligt. Ni ser, nu var det liksom bara. Det var tur att jag gjorde mål där. För att jag. Alltså det är. Hur kan han inte bara ta emot den? Kört den. Den här matchen är också körd. För jag är så frustrerad så jag kan inte spela. Där är den. Vad är det med att om den studsar så att den går 100 meter över? Här är den. Mycket bra, Rooney. Du kan göra rouletten med honom, så det är tur att man kan göra den i alla fall. Bra. Så ja.
jävla skönt. Rooney! Ja, den. Herregud, vilka passningar han lägger alltså. Ja, vilket mål. Den satt fint. Och där drar han, hoppas. Ingen kommer gå på han. Ah, ribba. Neymar. Neymar. Wijnaldum, man får in den. Jag har 3 matcher kvar i Weekend League, men jag har spelat väldigt, väldigt många matcher med honom nu. Alltså 12 spelade matcher står det, men vi kan ta och räkna bort 2 stycken. Så 10 matcher, 12 mål, 3 assist. Tror jag. Jag tror till och med kanske det var fler. Jag måste säga med detta kortet, det är att jag är väldigt, väldigt förvånad över hans teknik på bollen. Han kändes inte alls som kylskåp, vilket jag trodde att han skulle göra. Och han var faktiskt väldigt snabb. Och det kändes lite konstigt att se en Rooney snabb, om ni förstår vad jag menar. För att där, ja, han var kanske inte jättesnabb i United, i alla fall inte den snabbaste i laget. Men han krigade och hans maxfart var väldigt snabb i alla fall. Men accelerationen var inte så trevlig. Men på detta kortet var det fruktansvärt stark och ett otroligt skott. Han kommer inte missa lägen, det gör han inte. Han är precis som Ronaldo där. Men det absolut viktigaste, vet ni vad det var? Det var att det var ett väldigt roligt kort att spela med. Fruktansvärt kul var det. Men om vi ser det till hur bra han var, är han värd 1 miljon coins? Mitt fall, jag skulle betala 1 miljon coins för honom för att jag gillar Rooney. Jag är ett Rooney-fan, så att jag skulle göra det. Men är han värd de mynten? Jag skulle säga att man kan lägga 1 miljon coins på många andra spelare. Så att givetvis så kostar han 1 miljon för att han är ikon och att det är Rooney. Men ett fruktansvärt roligt kort var det. Så har ni mynten till att köpa Rooney, köp honom, testa honom, sälj honom om ni inte vill ha honom sen. För att roligt kort var det definitivt. Nu har inte jag så mycket mer att säga. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så syns vi som vanligt i nästa video. Jag gudar!